Tjena, välkommen till Helt Enkelt. Hoppas allting är skitbra om er. Här är det bra. Vi är typ redo nu för att ta emot lite kompisar. Sen ska vi käka frukost och sen ska vi till Hässleholm. Power start of summer meet. Äntligen dags i år. Och det är ju en av våra favoritrundor, eller en av våra favoritträffar, den och 15 milar. Så att det ska bli roligt. Lite annorlunda nu när man ska gå dit med en gravid mage. Men jag hoppas att jag kommer klara det bra så att inte det blir så här jobbigt, och jag känner liksom att jag har lite ont i ryggen idag så här. Så jag hoppas att inte det blir för påfrestande att sitta i bilen hela dagen med jättehög musik och fula människor. Men det ska nu bli bra, och vi hoppas att vädret blir bättre, för just nu är det rätt så molnigt, mulet, tråkigt. Det är liksom inte någon sol och så här, men vi vill ju ha solen med oss. Så att jag önskar att den ska komma. Millan ska vara hos min lillebror. Och samma med den här busen. Hon ska också vara där. Och sen ska vi köra, kanske ska köra tillsammans med Burmans, min mamma. Men i vår bil är vi fullt med kompisar. Min bror då och svägerska, de kommer inte köra med oss i år, utan de kommer dit. Och vi kommer träffa typ alla vi känner där istället. Så vi blir inte så många till frukosten. För att de har köpt valp och har barnen och så här. Men vi passar på att köra en vanlig runda nu, för att jag tror det kan bli sista, förutom midsommarrundan, där är en till. Men annars tror jag att det kan bli liksom sista rundan där vi kan vara barnlediga och lyssna hög musik på det sättet. Så därför ska Millan till min bror idag. Men vi kör igång den här dagen. Lite bullar i ugnen som jag ska ta med till lunch. Och så har jag packat min lilla väska med vatten, lite chibba och tugga på, toapapper till nödfall, en extra tröja. Och så byter jag om precis innan vi kör. Det är onödigt att gå runt i de fina kläderna här hemma när vi bara ska käka och så här. Tänk att det är sommar nu. På riktigt. Stor spegel du hade där att titta i. Det är så trögt. Jag såg där han stod och tittade, den lilla lilla biten typ. Här. Nu är jag redo. Och Millan också, men hon ska ju åka till sin morbror. Ja. Du är så redo. Ja. Och jag är redo. Och jag har lite glitter magen. Här vid ögat. Ja. Jag hittade ju en tröja, en sån jag köpte innan jag, alltså typ i början av graviditeten köpte jag ju denna. Mamma, inte ställa upp sidan. Ja. Va? Ja. Du tar lite vatten. Vatten? Mm. Till tullen. Mm. De tvättade ju bilen igår och i natt, så var den förut man sket ut på den. Får jag gå in med skor? Ja, förlåt. Sure. Tack så mycket. Känner du bra detta? Gör inte? Kan du hålla detta? Gott kan. Vad snyggt. Fy. Nej, skitsnyggt. Glöm inte din keba. Nej, jag har skit i den. Jag har satt den på den. Nej, okej. Okay. Vad är sin? Bootsen. Du kan ha boots dessa. Annars vita. Du har ju vita skor. Du har skor vid andra dörren och svarta. Mm. Kompisar! Gå och öppna, Millan. Och pissaruskan kan komma ut. Hej, pissaruskis. Ja. Vi har Lina med till henne också. Ja.
själv. Nu ska jag säga att vi har stannat kissat. Ja, manus här. Ja. Ja, manus, inte anus. Ja, anus här. Du pekade. Här är han. Ja. Du pekar ju där, bara jag har anus. Anus under min. Jag tackar för det. Äntligen framme i Hässleholm och hittar en parkeringsplats utanför. Som vanligt kommer vi aldrig in på området. Men det räcker ju för vår del, för vi kommer alltid sent. Annars kan vi lika gärna köra tidigare om vi vill in på området. Så nu ska vi gå in och kolla lite bilar och sånt innan det stänger. Japp! Går vi! Men du kan få hålla den åt mig. Ja. Du kan hålla den åt mig. Är alla inne nu? Ja. Nej. Vem är med? Oj, någon har glömt den. Ja, vi ska ta bilen där. Nej. Passa i bakom. Den 500-ingen skulle jag köpa med grejer med ju. Ja, men tur att jag har 200 till. Kameran detta, ja. Så. Ska vi kanske få lite reklam från Systembolaget? Ja, ja. Nej, ja, du fick vanlig. Den har jättefin skick. Vill du ha vitamindricka? Vitamindricka? Nej, tack, det är bra. Ja, jag har vatten här, så det är bra. Skål! Är du med? Skål! Jaha, är den med? Ja, jag får klippa bort det. Det är inte tillåtet på YouTube. Är det mycket att klippa? Nej. Nej. Hon bara, nej fy fan. Vi ska hålla. Kapten Morgan. Får hon smaka? Ja, men vad? Ja.
3 för vi tänkte att vi skulle hämta in vår bil. Men vi fick inte köra in ännu, så att nu vet vi inte riktigt när vi ska hämta in bilen. För de är också här ute. Det är lite störigt. Hallå! Hallå! Höga krav du har, Pontus. Det är god, men nej, ta det inte lugnt. Tittar du på vår kanal? Ja. Vad roligt. Vilken bil är det? Står långt bort kanske? Ja. Ja. En Dodge Polara från 65. Ah, fint. Kul att du kom fram. Nej, det blir långt mer. Han var etta. Fan, jag hinner aldrig med mig kameran. Jag har inte rör med plan. Mycket mysigt. Dansa!
då! Tänk om jag nu kommer hem. Nu kom vi ända fram till precis här. Jag stod i ledet i typ en timme. Och där dör bilen. Så då vi fick putta in och det var tungt kan jag säga att styra. Men när vi skulle runt en liten hörna. Men nu startar den igen så förhoppningsvis kommer vi hem. Det var jobbigt. Hej Maggan! Som ni ser så är det ju en ny dag. Klockan nu är väl 10:30 snart och vi käkar frukost. Jag som sa, jag sover aldrig längre än till typ 7 som längst. Jag vaknar alltid vid 5, det gjorde jag även i natt. Men jag sover aldrig längre än till typ 7 som längst. Men jag sov till 9 idag. För jag var så trött. Det var jobbigt i år. Men det gick jättebra. Nej, du, vad sov jag till? 9:30, 9:15 sov hon till. Så jag var och hämtade henne när vi körde hem. Vi fick ju problem med Cadillacen. Antagligen så går den i ånglås. Så att det är därför den dör. Så vi kom ju hem. Så bara man stannar och den går ner lite graderna. Så startade den igen och kunde vi köra hem. Så vi körde in McDonalds. Och sen så körde vi hem och hämtade Millan. Jag var lämnade Linus Marlén hemma hos sig. Och Kim och Puns hoppade och här. Dennis hoppade av i Örklunga. Och så kom jag hem sist när jag hade lämnat dem. Och varit och hämtat Millan och Gila. Och... Vad heter han? Kim har stukat foten. Ja, Otor där också. Så jag filmar ju inte mer sen på kvällen. För Kim har skadat foten. Och kunde inte stödja på den. Så det tog, vi skulle egentligen köra hem vid typ 9:30 och sånt. Men vi körde inte för närmare 11:30. 11:30 och sånt. Mamma sa att Kim skulle sova över här i soffan. Men det gjorde han inte. För mamma, hon ljög på mig. Nej, jag ljög inte. Han ville inte. Han skulle sova här. Men han ville hellre hem. Så han fixade skjuts. Det är skönt att komma hem ju när man har druckit alkohol och så. Men det är i alla fall var allt för den här gången. Och jäklar, jag filmar fan mycket alltså. Och jätteroligt tack till er som vi träffade. Som följer vår kanal. Allihopa. Det var skitkul att flera stycken kom fram och berättade att ni följer oss. Så nu ska vi bara vila upp oss idag. För sen är det ju jobbig imorgon på Pons igen. Och skoldag för Millan. Och städdag för mamma. Men hoppas att ni gillar den här videon och att ni ser fram emot nästa. Nu tror jag nästa jänkerunda blir efter midsommar. För då går midsommarrocken utanför Laholm eller sånt. Melby strand eller vad det är. Den brukar vi köra. Förra året så fick vi avleva Tyson en runda. Men vi var ju i alla fall på kvällen då på den här festen. Så att det blir nästa runda för vår del om inte där kommer någon tisdagsträff. Så hoppas ni ser fram emot det. Och glöm då inte att ni måste gilla, dela, prenumerera och sprida helt enkelt till alla. Och ha det gött. Tja! Tja!